Tjusan hejsan, tjing tjong ballong. Jag kan säga god morgon. Jag har varit uppe en timme nu, lite mer än en timme. Jag har bytt om till riktiga kläder. Jag går inte bara i mysis. Och jag tvättar. Jag gick färdig 9, så det är jätteskönt. Så jag ska hämta min tvätt. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra nu. Nu är det svårt. Jag har tog en promenad när jag tog en promenad efter jag hade tvättat. Men då var jag nog färdig också nu i 8-9 eller någonting sånt. Så jag hann liksom hänga upp tvätten innan 10. Och sen gick jag en promenad. Så jag var hemma igen vid 11. Men då såg det inte ut så här i köket som det gör nu. Det ser för jävligt ut. Så jag måste fixa med det också. Det har jag också lite så. Och sen ska jag till kuratorn. Och då ska jag gå dit. Nu ska jag träffa henne. Fysiskt liksom. Fysiskt. Ja, fysiskt. Ja. För jag fick en. I och med att. När jag var där sist. Så bokade vi in en tid till. Nu imorgon. Men det var så långt emellan. Så det gick inte. Så jag fick en halvtimme på telefon. Och fy fasiken vad det var jobbigt. Jag ville prata så mycket. Och så hade vi bara så kort tid. Den extra halvtimmen där. Gör så mycket. Oh my god. Jag gick trapporna upp. För jag hade ingenting i händerna utöver min tjocktröja. För den hade jag inte kunnat haft på mig. Fy vad jag sättas nu. Från fjärde våningen. Så jag gick 4 våningar upp. Jag är van vid att gå 2 våningar. Men det är andra trappor här. Jag vet inte om det är fler trappsteg eller vad. Men denna går runt. Problemet är här med dessa trapporna. Man kan inte få möte. Man kan inte gå om varandra. Det var nätt och jämnt. Det gick i Arlöv där jag bodde. Men de var ju bredare, absolut. Men när man gick i mitten, alltså det gick inte. Nej, så jag... oh my god. Så jag ska dricka. Nu ska jag bara vara. Jag ska hänga upp tvätt sen, som sagt. Jag använder torkrummet nu bara en timme. Så jag måste hänga upp det också. Men det är inte genomsurt i alla fall. För det är 30 grader. Så det är så jäkla blött. Så jäkla blött. Så jag vet inte hur många påsar jag kommer ha med mig upp. 2. Som jag hade med mig ner. Ja. För jag tvättar ett par leggings. Ja, för mamma skulle ha tvättat dem åt mig egentligen. Men hon gjorde aldrig det. Jag vet inte varför. Hon har väl glömt dem själv antagligen. Och så... ja. Oh my god. Ja, men så skönt ändå. Men jag kan inte ta upp trapporna upp nästa gång. Jag har för mycket att bära. Jag tog inte sköljmedel och tvättmedel nu. Det ska jag också ha upp. Så det är liksom... Oops, det var min vattenflaska som inte kan. Den är lite rund i bon. Så den har jättesvårt för att stå kvar. Jag hatar det. Yes, yes. Jag undrar om jag ska nöja mig med det här. Och lite så. För jag känner lite så att det är... Jag kan inte... Alltså jag skulle kunna ta min promenad nu. Och skita i tiden jämt till 9. Det hade jag kunnat gjort om jag hade tänkt så. Mm, det... Bra Kim. Det kommer med det nu liksom. När jag har satt mig ner. Helt sinnessjukt. Men ändå ha liksom den igång. För jag går nog inte på 40 minuter.
Det kanske jag gör. Aja, vi får se vad jag gör. Jag vet inte riktigt vad jag ska gå i heller. För att jag måste hitta den här slingan. Och jag känner lite så att jag vill inte gå ner om till Coop och se dum ut och leta liksom. Alltså jag vill inte det. Så jag bor fel jämte till den gångslingan. Faktiskt. Och sen vill jag inte gå den vägen som jag ska gå imorgon och runt egentligen. För liksom, nu blir vi sophuset. För jag behöver gå till sophuset imorgon också med min matavfall. Faktiskt. Och det blir liksom inte, ja, det blir ju promenad till min kvarter, det blir promenad hem. Men det blir ju liksom inte en promenad som är, jag stannar ju. Jag pausar en timme. Ja, usch, fyrbla. Jag ska inte ha något vatten med mig imorgon heller när jag ska ta promenad. Det är nog det jobbigaste. Det är nog det jobbigaste. Be om vatten där, det bryr mig inte så mycket om. Men att kunna dricka direkt när jag kommer dit, det går inte. Om inte de har en sån vattengrej, för det hade de faktiskt på vuxenhabiliteringen i Lund. Där hade de en sån man kunde trycka på. Med kolsyrat, vanligt vatten. Och sen var det kaffe. Vem och boy var jättegott under vinterhalvåret. Och lite så. Nu ska jag dricka. Bara pausa lite. Tjusen hälsan. Ingen bra vinkel alls. Det är så skönt. Klockan är inte ens 10. Jag har tagit min promenad. Jag har tagit trapporna 2 gånger idag. Jag tog trapporna upp nu också från 4:e våningen. Jag vet inte. Tjusen hälsan. Om jag ska gå från 3:e så blir det 4 trappor upp. Jag vet inte hur jag ska räkna där. Men jag kände liksom, nu jag har inte gått i trappor på. Jag ska knyta den snart. Nu. Så. Jag ska dricka den nu, annars blir den inte uppdrucken. Seriöst. Nej. Jag vet att man ska dricka den under tiden man tränar i. Men jag har ju inte en flaska med mig och håller i den när jag går. Men fasiken vad det var skönt. Men nästa gång, jag vet inte om jag ska ta trapporna jämte till min promenadgrej. För att jag startade faktiskt den appen jämte till att ta promenad. Så den tog här i området. Det var skitfräckt, verkligen. Det var gott. Men jag vet om att det inte är bra. Jag dricker inte dem jätteofta. Jag dricker nästan aldrig. Jag dricker aldrig energidrycker längre. Det blev bara, det var lite så semesterkänslan när jag var nere i Malmö nu sist. Så var det 2 för 1 pris. Och det är den jag kan dricka av, den sorten. De andra får jag halsbränna av något. Det har inte blivit att jag har druckit den. Jag har tänkt att liksom, jag ska dricka den. Så istället för kaffe liksom. Oh my god. Ja men gud, så skönt. Alltså. Och jag svettas hela tiden. Och det är ju det. Att jag svettas ju när jag stannar. Jag svettas ju även när jag går också. Jag kunde inte ha jackan stängd. Nästa gång ska jag faktiskt ha det. Bara få svettas ännu mer. Men det var konstigt. För jag kände mig kall om armarna. Det var en jättekonstig känsla. Jag har känt den tidigare. Alltså liksom. Ja. Oh my god. Jag ska svettas av. Jag ska byta om. I alla fall överdelen. Jag fick byta om innan igen. Jag hade ju inte denna tröja. Jag hade en annan tröja. På grund av trapporna. Alltså jag satt ju här och vila. Fram tills jag skulle ner och fixa med tvätten. Och sen, när jag skulle göra det så kände jag liksom hur kallt det var jämte till BH:n.
Och jag kände liksom, jag kan inte gå ner med det här och ta en promenad i samma liksom. Det gick liksom inte. Så jag fick fanta mig byta om. Och då tog ju trapporna väldigt bra. Och det är inte det att trappor inte ger någon funktion så. För det gör det, absolut. Men att jag blev så varm. Men nästa gång blir det nog att jag tar promenaden. Om det är så att jag, nu ska jag ju ut imorgon ner till kuratorn. Och sen ska jag ju hem tillbaka igen. Och sen ska jag, då tänkte jag faktiskt ta GPSen igen. Och så bara pausar jag den. Och sen när jag kommer utanför i vuxenhub så startar jag den igen när jag ska gå hem. Faktiskt. Det var faktiskt, alltså det var fräckt. Det var riktigt fräckt. Men jag såg att någonting med att GPSen var avstängd. Ska den vara på alltid? Det är ju också, är inte det bättre? Jag hade ju appen aktiv nu ju. Ja, jag vet inte. Men den tog mig runda. Det var jätteskönt, verkligen. Verkligen. Ja, jag trodde den vibrerar till high. Jag har inte kommit upp i mina steg. Men jag tror att jag struntar i det. Nu är jag klar liksom. Men jag trodde faktiskt jag skulle göra det. Jag trodde faktiskt det. Men jag ska ställa mig i diska också. Så då kanske jag får mina steg. Ska hänga upp tvätten först. Det måste jag göra. Jag ska hänga upp på balkongen också. För jag vill inte ha det i hallen. Det går inte att ha i hallen. Jag blir knäpp att ha det i hallen. Det tar för mycket plats. Jämt till dig. Faktiskt. Herregud. Nej, nu ska jag sätta mig lite och titta på YouTube lite. Och sen ska jag fixa med, byta om och fixa med tvätten. Tjusan, hejsan. Åh, jag är varm. Jag blir alltid varm efter maten ändå. Så liksom. Ja, alltså det är så skönt. Det är så skönt. Jag brukar ju typ börja äta nu liksom. Men jag är färdigäten och det blev mat över. Den har jag frusit in nu också. Och jag ska ta ett tur med det där. Jo, vi ställer mig i diska igen. Hur mår jag bra? Feber? nej men det var så skönt för att föda undan. Och lite musik på det. Jag hade kåporna innan. Men nu ska jag ha musik också. Men utan hallåar. Som sagt, jag är väldigt konstigt varm. Det måste jag erkänna. Jag kollade på en annan youtuber. Jag kommer inte ihåg vad hon heter. Men hon har fått problem med sin sköldkörtel. Och de symptomerna hon har sagt, de symptomen har jag haft hela mitt liv utan att vara sjuk i den typ av situationen. Så jag har fått in en fluga. Åh, vad kul. Åh, är ni stora rummet. Ja. Är det den flugan som har suttit? Den är rätt stor alltså. Det är bara inte en sån fluga som äter på en. Det vill jag inte. Vad med en. Jag stänger faktiskt där. Så kommer hon inte in hit här och noterar jag diskar. Så. Sätter vi på lite musik så behöver jag inte bli irriterad. Nej, den är fan inte mig kvar här inne. Shit. Var den i disken? Den var inte fan inte mig. Åh, vad äcklig du är. Nu är det de tiderna. Men vad var den någonstans? Ut. Nej, den satt uppe vid taket. Typ. Ut, där, ut. Så, nu. Chill. Så. Stänger vi fönstret här. Då måste vi klättra. Oj. Jag har såna
Och jag når inte den högst upp. Den är lite kort i rocken. Men det är faktiskt bättre i denna lägenheten. Här når jag allting, men där når jag inte alls. Når definitivt inte där. Och sen kylen har jag vant mig vid, men den är fortfarande väldigt hög. Och sen är det något sån här där och samma sak här. Så liksom så, men på nej, jag ska inte säga gatan. Jag ska säga Arla. Jag tycker synd om jag ska liksom stämpla den som bor där nu. Det är inte schysst liksom. Men i alla fall så i Arla, det var ännu högre tak. Så jag behövde verkligen den pallan. Alltså det gick inte. Jag nådde ju inte här med glas och mugga och allt vad det nu heter. Det fanns ju inte. Oh my god. Så, diska. Så, jag blev inte färd med diska för jag orkar inte. Men jag är nöjd över vad jag har gjort. För jag har ju fixat med pannkaksbett. Och jag var lite så, jag vet om vad jag har sett min elvisp. Men jag var lite osäker ändå. Så jag, men jag hittade. Nej men gud, nu glömde jag ju. Åh. Det är ju så bra. Gud vad det har molnat på. Jag måste tända. Det är så tråkigt. Jag har fläktar. Så gott och rejäla. Pappa och hans fru trodde det var högtalare. Och då blev jag lite så. Nu när jag tänkte till. Nu behövde jag ju inte pappas högtalare. Om jag har egna. Lite så. Ska vi säga jo då. Jag har faktiskt glömt att jag har gått och blandat kvar. Så jag tänkte faktiskt undra med det idag. Det är ju lite så. Det är ju jättekorkat nu. Men jag har precis börjat med min ish-träning. Och jag märker skillnad på kroppen på ett eller annat sätt. Jag kan inte säga, jag har gått ner 10 kilo på 3 dagar. Definitivt inte. Det är ju... Då har jag ju fått hjälp eller någonting sånt. Men det har jag inte tagit. Jag sköter det själv. Nej. Jag måste ha min laddare. Mobilen har på att ta. Och den glömde jag också. Och vattnet. Vänta. Jag behövde vädra och det bara kom. Oj! Det är så tråkigt när man liksom sätter sig ner så skönt i soffan och bara fuck, jag har glömt. Nej, jag gör inte. Då blir det upp och ner. Så. Okej, det hördes ingenting. Yes. Nej, nu ska jag sitta och mysa. Ta kväll. Jag har diskat 2 gånger. Jag har gjort pannkaksmet. Alltså, men jag är riktigt nöjd. Nu ska jag vara njut av kvällen. Så jag avslutar. Vi ses imorgon med ny uppdatering. Och hoppas på att det sprör regnar hela dagen när jag ska ut. Det måste få uppehåll när jag går ut.